Trafikverkets prognoser kritiseras ibland för att de inte alltid stämmer med de lokala målen och visionerna som till exempel en kommun eller en region kan sätta upp för sin trafikutveckling eller sin bebyggelseutveckling. Och det här är ingen lätt fråga att hantera. Å ena sidan så måste Trafikverkets prognoser ta hänsyn till alla de lokala specifika förutsättningar och politiska beslut så att man anpassar prognosen till vad som gäller lokalt sett. Det är inte alltid som det stämmer när, i prognosens grundform. Så att säga. Men å andra sidan så är det också att man kan inte alltid ta de lokala målen och visionerna som att de säkert kommer att inträffa. Och jag kan ta ett exempel. De flesta regioner och kommuner de har som mål att deras befolkning ska växa i storlek. Men om alla lokala mål och visioner om befolkningsökning skulle verkligen eh, inträffa då skulle Sveriges befolkning totalt sett öka mycket, mycket snabbare än vad den rimligtvis kommer att göra. Och det innebär att Trafikverket behöver jämka ihop sin prognos så att den någorlunda väl stämmer över hela landet samtidigt som man tar hänsyn till de specifika lokala förutsättningarna. Det är också så att när man sen väl diskuterar de specifika åtgärderna i en viss region eller en kommun, då behöver man utgå från den mest troliga utvecklingen. Och den mest troliga utvecklingen är inte alltid samma sak som det lokala målet eller visionen. Men har man den mest troliga utvecklingen som utgångspunkt, då kan man sen diskutera hur man bäst ska nå det lokala målet eller visionen. Och det är en annan sak. För då kan man belysa både för och nackdelar och kostnader och nyttor med olika typer av åtgärder.